Bathroom. Spring in bathroom. Nice. Oh my days, hey. Monir. Jag dör Jared. Oh my god, jag dör Jared. Hey grabbar, den här var så nära, jag lovar den här var så nära. Oh my god, hey, jag dör Jared den, dead ass. My days, om du dör. Jag dör Jared kulan, jag var. Du var full HP. Jag tog inte damage. Så. Den där var bra, den där var skön. Men våran grabb sover, asså han sover. Bro is sleeping. Alltså, jag har ingen aning. Jag ska ha better. Alla jag har